Ja, då har vi precis då sett matchen mellan Boden och Kiruna IF. Och som vanligt så börjar jag väl med bortalaget, Marcus. Jag har svårt med ditt efternamn, så att... Haverne. Ja. Om jag säger så här. Matchen slutar då 5-4 i Sandelef till Boden. Matchen hade många ansikten, vad säger du då? Först vill jag gratulera Boden om vinsten. Matchen i helheten, det var händelserik. Det var händelserik match. Även det jävligt skjutet, jag är stolt, jättestolt för grabbarna gjorde i isen. Som jag sa, det fanns mycket mer att plocka med härifrån. Vi är början i våran väg. Vi måste fortsätta att lära. Så är det. Ni såg vi det, att det finns ingenting som kommer gratis. Det krävs 60 minuter och lite till. Ja. Jag såg att vi var. Jag tittar mot båset när Landström fick matchstraff. Då såg det väldigt besvikna ut, för ni kastade armarna åt alla håll där. Och vad tyckte ni om den situationen? För ni verkar vara väldigt missnöjda i båset i alla fall. Det var en händelse i matchen. Jag sa att matchen hade många ansikten. Boden leder med 2-0. Ni vänder till 3-2 efter första. Ni gör 4-2 i andra. Och sen går Boden och kvitterar. Vad gör att matchen svänger? Har så många ansikten, tror du? Det är hockey. Det är hockey. Det är inga konstigheter. Att det, såna här matcher händer även i högre divisioner. Att det svänger hit och dit. Och idag var det sånt match. Framhävande spelare. En spelare som jag tycker är väldigt viktig för er i era omställningar. För det är väldigt snabba omställningar. Det är Tydlig, nummer 6. Vad säger du då? Simon är väldigt, väldigt viktig spelare till oss. Är det någon annan spelare du vill framhäva i era slag idag? Jag måste hylla det. Att våran packarna, vi spelade med 4 packar, och alla som har varit med om hockey oavsett nivån förstår att det är grymt men det är ingen orsaken i förlusten, att det vill jag punktera, att det är absolut inte, men jag vill lyfta våran packar, att de gjorde en jävligt jobb idag. Tusen tack, och tusen tack för att ni kom hit idag, och lycka till i fortsättningen. Tack så. Jaha, Robert Nordberg, vad säger vi om dagens batalj? Ja, men det är så, som man säger, att de kom hit med 4 backar och en 0-2 tror jag hade med som femte back, och de strider ju in i det sista. Heroiskt hela matchen, tycker jag. Jag har 2-0 där, och sen släpper vi, tycker jag, 3 för enkla mål. Vi ger Kiruna chansen att komma in i matchen, och de flyger fram i det läget. Och så tycker jag att vi har kanske första 7 minuter i första perioden, sen har de ju resten i första, och hela andra så är deras också, tycker jag. Sen hittar vi en väg tillbaka och tar poäng i den här matchen. Så jävligt mörkt ut det ett tag. Vi ska prövas på vägen, och jag tycker vi får svar på vägen. Det är spelet och dels spelarna som är viktigt för oss, och hur vi formar laget och så vidare och så vidare. Så att för oss var det en super viktig och lärorik match. Det var ju också viktiga poäng för oss. Så att, jag tyckte det blev en riktig slutspelsmatch. Kamp i varenda mot en situation, och som man var inne på. Så, vi gjorde fantastiskt bra, på orka spela. 2 backpar. Första frågan här, jag har 2 frågor. Det första, hur resonerar du när du bytte målvakt? Man går på en intuition där, och man fattar snabba beslut, och jag tycker väl att det var berättigat att byta målvakt i det läget. Så att, vi följer den.
Sen undrar nog många, vad sa Nobbe och Dallas i pausen eller andra och tredje? Nej, men att vi trodde väl någonstans att de skulle försöka bevaka ledningen och kanske bli lite passiv, och vi visste ju att de gick kort på folk, men att vi ändå skulle komma ner med fart och äga puck och våga spela med pucken och inte kasta den så mycket, utan jag tycker vi gjorde det på ett bra sätt, och vi hade tur också med oss att få lite utvisningar med oss, så att det hade kunnat sluta. När det väl varit ogjort där hade det kunnat gå på dåligt, tycker jag. Det var lite tur att fick gå in där i 3 mot 3 med 4 mot 3, så att stänka dit. Men det var små marginaler, då satt hårt in. Någon spelare du vill häva fram i Boden? Jag gillar den här som går in och hänger i Kiruna, heter han Parker, heter han så. Ja. I Kiruna tyckte jag stack ut. Jag tycker Hedman kommer in och varit borta och sjuk. Jag tycker Micke Lidhammer är en bra match. Ja, speciellt honom framhävde jag i sändningen också, Micke Lidhammer. Så jag tycker jag starkt att Granberg kommer in och hänger in. Han har ett misstag i första rad. Och Tano? Ja, Tano också. Glöm inte. Läkaren, vår egen läkare. Ja, det är perfekt. Tusen tack Robert Holberg, och lycka till i helgen. Ja, tack så mycket. Tack.